Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3, sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på släppan stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara hyr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångorna på släppan stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara hyr. Bara bastu, jo. Sauna. Ja just ja. Häll på vattnet med rongonu. Tick tick takulen gorkanu. 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Straight till lackar, ja ja. 1, 2, 3, sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på släppan stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara hyr. Bara bastu, jo. Bara bastu, bara bastu. Bara bastu, bara bastu. Bara bastu, bara bastu.